Mitt mål är att ni ska liksom bli inspirerade att bygga er egen pengamaskin som kan generera en avkastning och en passiv inkomst till er varje månad. Jag står här idag för att jag har upplevt hur bristen på pengar har begränsat mig. Gjort mig mindre självständig som kvinna och också gett mig mindre valmöjligheter i livet. Men jag bestämde mig i alla fall för att gå in i finansbranschen för att jag ville tjäna pengar. Och sen kände jag att här kan jag verkligen förändra och hjälpa folk till en bättre ekonomi. Den andra anledningen varför jag står här är att vi har många fina bolag på börsen som behöver finansiering. De jobbar hårt för att komma vidare i forskning, utveckling, så vi ska få ett hållbart samhälle. Och de behöver nya delägare. Vissa ser aktier som att det är liksom massa siffror och så. Jag ser det som att det är bolag. Det är bolag som jag kan bli delägare i. Och man kan faktiskt se aktiehandel som ett extra jobb som kan ge dig en passiv sidoinkomst resten av ditt liv. Vi har ju alla möjligheter. De flesta här inne kan bygga 1 miljon och de flesta kan göra det på 10-15 år till en väldigt begränsad risk. Säg 7% avkastning. Jag vet att vi inte har tid, men det känns som att vi nästan inte har tid att inte göra detta. För vad är alternativet? Alternativet är ju att vi aldrig kommer i fas, att vi aldrig kommer i balans. Ofta har man ju gått in i någonting, bränt sig en gång och sen gått ur. Om vi inte 100% förstår vad det är vi har köpt, då kommer vi bli jätteoroliga när det svänger. Men värdet svänger ju, men över tid så går det uppåt. Risk i investeringar, där menar man osäkerheten om vilket värde den här investeringen kommer ha i framtiden. Det är risk. När vi pratar om risk, alltså den här osäkerheten gör att många av oss, vi tar för låg risk. Speciellt i till vår pension. Generellt när man ska bygga en aktieportfölj så ska man tänka så här att man ska ha bolag i olika fas. Och sen ska det vara olika valuta, olika geografi. Så indexfonder, investmentbolag och sen bygger du på med bolag som du verkligen vill bli delägare i. Lita inte på någon. Lita bara på dig själv. Du kan det här. Du kan läsa dig till vad det är för bolag. Cornelias energibudskap idag var välbehövt för speciellt yngre investerare, kvinnliga investerare. Hennes del av hennes erfarenheter hon har haft, men också går den framåt. Det är en extremt bra självinvestering. Alla kan spara någonting, men att man sen kan ränta på ränta, att det liksom byggs upp kapitalet och att du kanske behöver göra något själv sen. Så jag kom hit idag för att jag är rätt så ung. Jag vill lära mig mer om hur jag ska investera mina pengar och vad det här med aktier innebär. Jag har aldrig funderat så jättemycket på att titta in i företag när jag väl ska investera. Utan det har mer varit vad som känns bra just då, men inte riktigt ingående. Vad de håller på med, håller jag med allting och sådär. Så det kommer jag ta med mig härifrån också. Min resa börjar idag. Om du säger så här, okay, jag vill ha den där bilen. Vad behöver du göra för att kunna köpa den bilen? Vad behöver du göra? Hur lång tid kommer det ta? Vi samlar ju på sportbilar, vi samlar på skor, vi samlar på handväskor. Men nu måste vi börja samla på pengar igen.